Mitt namn är Emily. Jag är 24 år gammal och bor i Eksjö. Jag är ambassadör för Elmia Lastbil och jobbar idag som lastbilschaufför. Jag valde lastbilsyrket för att man känner friheten på vägarna under hela sin arbetsdag och man styr ofta över sina egna tider ganska mycket. Man har ett mer eget ansvar under sin arbetsdag. Att vara tjej i yrket nu under 2000-talet är nog lättare än vad det var tidigare. Men jag tycker fortfarande att det är väldigt många inom branschen som måste sudda ut den här generaliseringen på att lastbilar och maskiner tillhör män på något sätt. Tre snabba bästa med transportyrket. Det är självständigt och du ansvarar mycket över dig själv. Jag kan kombinera mitt lastbilsyrke tillsammans med mitt maskinintresse, just med lastning och lossning. Och den sista är att man har en sån frihet på vägarna, för att det finns inget bättre än när man kliver upp tidigt en sommarmorgon och man är helt ensam på vägen och man ser solen stiga över trädtopparna. Det är underbart. Det som jag ser mest fram emot på mässan, det måste vara att träffa folk inom hela branschen som man bara har pratat med kanske på sociala medier eller så vidare. Det blir superintressant att kolla på nya påbyggnationer och nya framtida koncept som kan göra hela yrket lättare. Man kan säga att det kan vara andra tekniker för lastning eller det kan vara andra tekniker på kroka, kranar eller tippningar eller vad som helst. Det ska bli superkul att se. Och sen självklart få se lite stylade lastbilar.